kassaskåpet. Lägger man en krona här, förstår du? Så här. Så där. Och så här. Ja. Och så det är det Gunnar, han är här. Och där också. Ja, men kackla då. Ja, men försök då. Ta lite. Vad hör jag då? Ja, då. Ja, nu skjuter vi först. Hej då, Gunnar. Ja, lite grann till då. Vad hör jag? Vad duktig det är. Får höra en gång till då? Ja, men höra. Får höra då? Ser du? Titta vad duktig du var. Och vilket fint ägg. Ja. Och vilket